Ja, men det här är en låt som jag kan inte hålla igen, utan jag måste bara släppa in hela vägen in, och då blir jag känslig, och jag har bestämt mig för att göra den här resan på det här sättet, så då gör jag det. Men också första gången som jag står helt så här, ja, öppen, och det är en utmaning, men det är häftigt. Man ser till och med tårar. Ja, vad är det som går i huvudet när de känslorna kommer till dig? För mig var det idag på genrepet, så jag hade inte sett VB:n, det vill säga att det som kommer innan vi artister går upp. Och så ser jag barnen liksom första gången på 3 dagar. Och det blev känsligt, framförallt när jag sjunger till dem. Så att det blev effekt. Första gången på 3 dagar. Du har inte träffat dem på 3 dagar. Ja, exakt. No, saknar du? Ja, men det är klart man saknar barnen. Men det har varit lite FaceTime och sådär, godnatt, godnatt. Men jag är ganska så här fysisk av mig, och det är mysigt med kontakten. Och när man inte har den så känner man längtan. Framförallt när man ser på skärmen på det sättet. Och nu har du ju sett det några gånger och sådär. Men hur är det att se? Jag tänker imorgon när det verkligen gäller. Eller liksom, ja. Nu spelar känslorna stor roll i din låt och sådär. Precis. Men hur liksom gör du för att kanske inte bryta ihop ett tår? Jag tänker att när man är tårig så kanske det darrar lite. Jo, men det är klart, men det är under kontrollerade former. Men de är också här imorgon, så det blir ju ännu mer impact. Så jag får hålla i mig imorgon, verkligen. För att de är och tittar på pappa för första gången. Så att det är så här, ja, det är stort.